En sak jag gillar med den här skolan är att dess läge är väldigt fint. Vi ligger i Kungsholmen nära stranden, så när det är fint väder så kan vi gå dit på lunchrasten och käka, så det är riktigt nice. Vi har flyttat nyligen till nya och fräscha lokaler och man känner verkligen att det är nybyggt, för kvaliteten jämfört med förra är mycket bättre och det är superskönt. Lärarna är väldigt, alltså de kan sin sak och de är också väldigt bra på att hjälpa till, och eftersom vi är en så få elever på skolan så känner de eleverna mycket bättre och kan anpassa hjälpen utifrån ens egna behov. Eftersom vi är en matskola så är maten en väldigt central grej, så att om vi skulle gå runt här och servera dålig mat så är inte det någon bra image liksom. Så det är alltid toppklass på maten verkligen. Jag går ekonomiutbildningen, så man pluggar mycket ekonomi på alla de olika ämnena. Vi har social economy, medan vi bakar in ekonomi i ämnena så bakar vi också in att man ska ta sitt sociala ansvar med ekonomin. Att bara för att en sak skulle vara bra för ens ekonomi så betyder inte att man ska göra det, för att det kan påverka naturen och klimatet dåligt. Stämningen på skolan är väldigt fin. Eftersom vi är en så liten skola så känner man varandra mycket intimare än man skulle på en större skola. Och relationen mellan elever till elever och samma med elever till lärare är mycket bättre än det skulle vara på en stor skola. Och det passar verkligen